ska mysa in hösten idag på höstdagjämningen med Jessica Frey. Och då ska vi frossa i rotfrukter. Och jag fick ju lite skäll kan man ju säga under reklamen för att jag var så, vad ska man säga, skeptisk till rotfrukter överlag. Du fick väl inte skäll, du frågade om det bara var du. Och det var bara jag. Men jag tycker, vet du vad jag tror? Jag har en teori. Ja. Jag tror att rotfrukter är ju suveräna. Jag älskar potatis, älskar morötter. Mm. Men man måste liksom kunna göra dem goda, annars kan det lätt bli lite trist. Det som är med rotfrukter som jag älskar, det är att du har dem liksom i grönsakslådan och de håller hur länge som helst. Ja. Det kostar nästan ingenting. Ja. Och de innehåller så mycket smak. Och är så liksom, de är snälla i smaken. Det är mysig mat. Liksom. Ja. Och det känns också snällt mot kroppen att äta. Och då ska vi faktiskt börja idag med en palsternackssoppa. Ja. Som är toppen. Och det man ska tänka på här, det är att få in mycket smak. Palsternacken kan vara liksom lite så här, lite jolmig. Den är väldigt söt. Ja. Och därför har jag också i äpple för att få i lite friskare smaker. Och lök och potatis för att den ska bli lite krämig. I små bitar bara? Små bitar, hackat allting redan. Och så ner och fräsa runt det i smör. Och det är samma sak där, att liksom smör och grädde hjälper ju mycket till här. Fast det är ju, allt blir gott med smör och grädde och vitlök. Det är liksom tricket. Exakt. Men det krävs inte så mycket. Utan här får det här gosa runt lite och få lite färg. Och sen senare kommer vi göra en varm sallad med rödbetor och morötter. Och till det så ska vi steka krutonger med smak av salvia. Mm. Så det blir som en mustig liksom, höstsallad som inte känns så där kall och frusen. Utan... Ja, men nu måste det ju till, nu när det börjar bli riktigt kyligt så måste det ju till det här liksom lite mustigare. För det vill man ju ha när det är så här. Absolut. Och sen ska vi göra en favorit till mig som jag kallar för indisk potatis. Men det är ett eget påhittat recept så att jag vet inte. Varför kallar du den för indisk? Ja, men för att jag har i liksom senapsfrön, gurkmeja, fänkål, kummin, chili. Och så blandar vi ihop det med rödkål in i ugnen. Så bara rostas ihop alla de här goda smakerna. Och så lime, syrad lök till och en krämig dipp på färskost. Alltså, den kallas indisk för att den är ganska smakrik. Ja, liksom. Exakt. Och det är det som är kul med rotfrukter. Att du kan ju ha de här liksom till synes inte så lyxiga råvarorna i kylen. Mm. Och sen så har du ett välfyllt kryddskåp. Och där kan du skapa hur mycket som helst egentligen. Mm. Och det här, alltså lök, äpple, palsternacka. Det är ju bara, det blir ju inte enklare. Och när den här soppan är klar och är så här vit, krämig, len, upp i en skål med lite persilja och lite ringlad olivolja på, då kommer du känna att det är liksom restaurangklass på det här. Fast det kostar liksom 4 kronor per portion. Ja, men jag älskar ju all mat att laga. Jag tror egentligen att det handlar mer om att jag själv är ganska dålig på att laga mat med rotfrukter. Ja. Men då ändrar vi på det då. Mm. En sak som man inte får glömma när man gör soppor, det är någon form av syra. Alltså det kan vara vin, det kan vara frukt eller vinäger. För annars så blir det liksom rätt mäktigt. Så jag har lite äppelcidervinäger här, för det tänker jag att man ofta har i skåpet hemma. Men man kan annars ha någon annan vinäger. Ja, eller en klick vin. Ja. Ja. Och så såklart. Och alkoholen kokar ju bort. Alkoholen kokar bort. Och så vispgrädde, vatten och buljong på det här. Sen får det bara koka och sen är den klar. Det gillar man ju, enkelheten. Men ni vill ha detaljerna för matlagningen så vet ni att allting finns på köket.se. Men det är ju härligare att bara hänga med här under morgonen och få se när du gör det. Det tycker jag också. Eller hur? Tack så länge, vi kommer tillbaka till dig. Det har nämligen blivit skönt, varmt och gött det blev inne i studion nu. Ingen såg ju still. Ingen stod still. Alla rörde på sig. Vi behövde det för att mota hösten lite åt sidan. Och vi behöver lite av din bonanza här den här morgonen också. Vi håller på med soppa. Soppan kokar för fullt. Ja, det är rotfruktssoppa. Precis, det är en palsternacksoppa med äpple. Ja. Den står där. Jag ska mixa den sen när den är klar. Passa på i någon reklam. Ja, det är bra. Och nu kommer vi till en av mina absoluta favoriträtter. Den här kom jag på just en sån dag när jag var frusen, kall och bara kände att så här, det var ingen bra dag helt enkelt. Och då vänder jag mig ofta till maten och värmer mig med den och liksom tröstar själen med den. Och den här innehåller... Gud vad fint. Trösta själen med maten. Jättefint. Ja. Vissa kanske säger att man inte ska trösta den, men jag tycker att det är en toppen, nej, men det är väl jättefint. Toppen grej. Och då är det många härliga varma kryddor i det här. Mm. Jag har hela senapsfrön. Går bra med vilken färg som helst på dem. Och mycket av det. Det smakar inte så mycket egentligen, bara en härlig konsistens.
fint till det. Massa kummin. Och fänkålsfrön. Kan, det är sånt liksom som du inte känner, jag använder inte sån här. Nej, men jag tänker att många har säkert det här i kryddskåpet längst in. Ja. Som inte alltså, passar på. Är det ju härliga dofter. Ja, och sen en massa gurkmeja. För att det är också väldigt gott, blir fin färg. Mm. Och sägs vara väldigt hälsosamt. Jag lägger inte mig i det, men det sägs vara bra. Mm. Och chili, samma sak. Och chili, det är ju gott. Ja. Och det här är så här, chilipulver, det är inte så starkt. Men man får dosera. Lite olivolja på det här. Och sen masserar jag runt alla de här kryddorna och så in i ugnen. Och det här är liksom en... Ska du goffa nu med händerna? Nu ska jag goffa med händerna. De är rena. Vad härligt. Och så får man liksom runt det här på potatisen och blir massa goda färger och smaker. Det går ju bra vilken kål som helst, men rödkålen är ju väldigt vacker som den som är uppskuren där man ser liksom alla lager. Och sen så kommer jag ta rödlök som jag marinerar i lime. Som vi äter med den här när den är klar. Så får vi in lite syrlighet också. Och så en god yoghurt och ostsås. Alltså nu lyckades du. Nu började det liksom hända någonting här. Hända något. Vad underbart. Ja. Du får ju rotfrukter att verka riktigt roliga. Ja, men de är roliga. Man kan göra så mycket med dem. Ja, men jag tror dig. Som vanligt, alla detaljer finns på köket.se. Eller så hänger man med under hela förmiddagen så får man se när Jessica lagar god mat. Ja, vi ska mysa in hösten har vi ju lovat idag på höstdagjämningen med Jessica Frey. Och du håller ju på med rotfrukter, vilket jag var lite halv... Ja, lite skeptisk var du. Till en början. Hittills har vi gjort soppa. Precis, den är klar här, min härliga palsternackssoppa som du ska få smaka på nästa gång. Ja. Underbar. Och sen så den indiska potatisen där är klar. Ja, just det, du kallade den för indisk potatis. Jag kallade den för mushy-potatisen. För den var så här, du hade liksom mushat ihop den. Jag hittar ju på namnen själv. Så ibland har jag liksom, jag säger fransk sallad, indisk potatis, men det är ju helt vad jag har för feeling. Allting är egentligen Jessica Freys mat. Liksom. Exakt. Och sen så gör jag den här salladen utan sallad. Och det tycker jag, det är goda sallader. Du gillar inte sallad, eller? Nej, men det blir bara en massa blad. Och det kan ju vara fräscht i och för sig. Men det är härligt. Det här är ju bara... När jag säger att jag har skalat rödbetor. Ja, men jag ser det. Och det tycker jag är ett problem med rödbetor. Att man blir alldeles... Att det färgar av sig. Precis. Det man kan göra det är att man skalar dem i ett vatten. Alltså att man har händerna under vattnet. Ja. Och där tar man av skalet. Då sätter det sig inte lika hårt. Eller att man oljar in händerna innan. Då är det också... Okay. Men jag orkade inte göra det helt enkelt. Bra tips. Men där... Kokade, skalade ner så. Smula över lite chèvre. Och sen så har jag stekt... den här kan du nästan smaka på. Det är liksom bröd som jag stekt med smör, salvia och vitlök. Och det kommer att få som krutonger. Bröd, smör och vitlök. Ja, och salvia. Det är allt man behöver. Ja, men då blir det en rolig sallad. Ja, men då blir man ju sugen på att äta grönsaker. När man får toppa med det där. Om man bara får toppa med såna här. Ja. Mm. Det här var inte så tråkigt faktiskt. Nej, så det här är en perfekt vintersallad. För betorna och morötterna kan vi ju äta året om. Mm. Och det är underbart. Så att den här kan man göra som förrätt eller som ensamrätt. Och då steker jag några ägg till. För det tycker jag är det bästa så här, att plussa på med. Men man får också in lite värme. För det kan jag tycka är tråkigt med sallader ibland om det är för kallt. Ja. Att man får in någonting som är varmt exakt i salladen. Och den här kan man ju servera ljummen eller kall. Beroende på vad man är sugen på. Vi kommer äta en ljummen. Underbart. Du fortsätter att laga mat. Köket.se om ni vill ha detaljer. Annars hänger ni bara med här hela förmiddagen. Ja, gärna. Och tack snälla ni som hörde av er och ställde frågor. Oj, vad är det för roligt när det blir stökigt. Då har du dykt in i studion, David Helenius. Ja, du sa ju det. Jag sa att vi kunde käka, men jag menar ju efter programmet, inte i programmet. Men du är så välkommen. Jag sa, jag ska inte komma hit då. Nej, men du är supervälkommen. Åh, du är så otydlig. Du känner mig jättedum och jag har ljud här också. Jag tänkte att du kanske gjorde någonting. Ja. Vad gör du här? Nej, men jag är här bredvid och förbereder hörnan inför kvällen. Hur går det? Det går bra. Jag kände att ikväll kommer det bli lite som en nyhetsmorgon. Man får väldigt mycket. Jag har kollat från i morse. Ja. Man har ju fått, alltså man är helt så här, man är så laddad för veckan så man vet inte hur man ska ta vägen. Ja, men lite så blir det. Det är Johan Rheborg som kommer berätta om nya showen. Ja. Och hur jobbigt det är när barnen flyttar hemifrån. Han är verkligen helt knäckt. Det blir väldigt fint. Ja. Fares berättar om livet i Hollywood. Man blir lite sugen.
Alltså, det förstår jag. Men jag har, vi får se, det är inte klart. Och om hans roll i Westworld, som har 12 miljoner tittare per avsnitt. Det är ju så bra, Westworld. Lite lägre än Lästansfinalen i tittare. Och Bianca Ingrosso kommer dit och berättar om framgången om det här året. Men också väldigt trist om allt hat hon får. Ja, men det där har jag läst om. Jag förstår inte varför det måste hänga ihop. En tjej som syns och tar plats, och så måste det komma en massa hat på det också. Men vet ni, alltså, de som hatar mest har kommit fram till. Det är alltså så här medelålders kvinnor som har barn och familj och sådär. Det tycker jag är ofattbart. Men sen blir det väldigt kul. Men det är mycket kul också. Vi sätter ihop en alternativ regering om allting går åt skogen. Så det är som Nyhetsmorgon. Man får allt det här på. Precis. Men du har glömt modet. Du har glömt modet. Ja, modet också. Jag kommer att ha kostym. Men jag kan inte ha polo för jag har ingen... Hans. Jag tänkte så här, vilken ska jag hacka? Jag tänkte att man ska vara ärlig, det blir den lilla. Så jag hackar på. Kör ni med om det? Jessica, vi ska ju få äta dina goda soppor och sallader och allting. Precis. Vad vill du säga om detta nu? Lite kort. Det är lite kort. Palsternackssoppa. Skicka ner här till Tilde som är den mest skeptiska. Det är höstdagjämning. Så vi kör lite höstmat. Och det är egentligen en konstighet. Det är palsternacka, lök, potatis och sen är det äpple och äppelcidervinäger i för att få upp lite syra så den blir händer lite smakmässigt. Och sen så i mitten där står en sallad med lättkokta betor, morötter, chèvre, krutonger, och då är bara stekt liksom dagsgammalt bröd med salvia och smör. Bröd. Alltså man kan ta det gamla brödet. Här är äggen, syster. De gjorde stekt dem eller David. Och tanken med äggen är att så här, om man gör matiga sallader så här, bra att plussa på med ägg om man vill då ha det som protein. Lunch eller middag. Men jag älskar ju ägg, så jag är helt på för det. Jag sticker ut lite. Och så... Mina färger här tycker jag är väldigt moderiktiga gula färger. Och här är då den precis 70-talspotatis med lite ockra gula färger. Allt det här finns på köket på Bordeaux-färgad rödlök. Och för er som undrar, det smakade väldigt bra. Men tack för idag. Men är det här potatisen från 70-talet? Det är lika... Och den har inte heller någon hals. Så trendigt. Ja. Oj,